Då ska jag försöka och bidra till julstämningen här genom att berätta lite om jula på 50-tal. För att förtydliga kan jag säga att det är alltså 1950-tal som det är frågan om. Så det inte blir missförstånd. Jula hem börjar dagar för julafton med att mamma förniss köksgolv. Då löfte gött och vi unga lärde oss att förnissa och advent betyd ankomst. Omtrent vid samtid som förnissa kom på köksgolv så var det julfest i missionshus. Dit åkt Västberg och det var alltid blisterkallt och full himmeln i stjärne. Då kände en sig liten då han tät upp i Vintergata. Men man var inte rädd för mamma och pappa var ju med. I missionshus var det upplyst och fotogenkamin var ställd på högst värmen. Gubban satt på bakers tvärbänken och ungan kutt i kring och rejord ända till det skulle sjunges och spelas pjäse. Så kom Lucia och tomten och ungan fick pösa med godis och apelsiner. Jesus barn låg i krubb på flanellografen och hur gräspersigne spelt örgelse änglan gret. På julaftasmöran vakten vi till lille Vigg i radion. Och senare gick vi och vänt på tomten hel dagen. Överallt stod det små ljusstakar och på väggen satt det julbonade. På hyllan hang det papperstomte. Julgrana hade pappa satt in kvällen för. Och den klädde och tände de levernes ljusa elitastön. Pappa hade också hem till julgran till härskapsfröken i granngarn. Och som tack för detta fick han en jultidning ifrån år innan. Ja, och så var det julmedan. Köttbulle och tullkörv och risgrynsgröt och lutfisk, döpp i gryta och skink. Ja, julskinka som nog var det bäst utav allt. Där satt vi runt köksbord och hade värt och gött med ljus på bord. Framåt kvällen kom tomten och då var det förstås extra högtidlig. Vi slet upp paketa och lekt med presentan resten av kvällen, ända till vi sömn. Det var vinter och kallt och det blåst ifrån fjäll. Det låg snö upp med väggar på stugga. Det var bjärkve i spisen och öppet var spjäll. Så kallen kunde inte göra oss ett dugga. Fotogenlampa samlade familjen runt bord och var satt bär och tyckte om eraner. Det var trygghet som inte kan beskrivas i ord. Mor och far och vi barn, inga eraner. Vad var kammen och tvätten från topp och till tå. Det var julkväll och gött till att finnas. Och den trygghet och frid jag var med om att få är en julklapp jag alltid ska minnas. Ja, vi gick i skola samtidigt i några år. Och vi har samma bakgrund och skolkamrater har haft mycket med han att göra hela livet, Torleif och jag, på olika sätt. Och det här Finnskogen och nordvärländska bygder, det är ju liksom, det ger väldigt starka känslor. Och när jag hade slutat skolan 68 och åkte iväg till universitet, då ska ni säga, oh ja, det var ett väldigt speciellt år. Det var det året vi drack Parador, ska ni säga. Jo, men då kom jag uppifrån bygda där och avståndet till dåtidens universitetsliv, det var ganska långt. Och en känsla inte särskilt morsk när han kom till Uppsala. Och där träffade jag då på Värmlands nation. En person som var med i nationen inte för att han var värmlänning utan för att hans familj hade stora skogsegendomar uppe i Klarälvdalen.
Och så sa han vad han hette och så sa jag vad jag hette och så frågade han mig: vid vilket universitet ligger din familjs akademiska traditioner, sa han. Och det var ingen lätt fråga att svara på. Men det gjorde mig inte mer morsk. Jag gick hem till min kammare och satte mig omedelbart och hittade Axel Frithiofsons diktbok, och den trivdes jag med. Och jag gjorde en melodi hösten 68 till dikten Bygda mi, som jag kände mycket för. Och det är ju 68, det var samma år som du gjorde till Skogsmans jul, tror jag ungefär. Stämmer, ja. Ja, ja, så kan det vara. Jag vet det litta fattig bygd långt upp i Värmlands skogar. Jag vill ne helst ku se just när sola strör sitt guld på gårdera och ängera där slötter folka knoger och fjälla diereko ut och jänters krötter lull. Då tänker jag på tia när som män och låg i dvale och skogera de svaje där som skördera nu gror och björner gick och knalle bor med bäck som skvare från fjälla genom dalera där människor nu bor. Då tänker jag på hjältera som kom från Finlands moer och slog sig ner på berg och heder inga täger fanns. Där aldrig en i slaget gått i takt på grå loer och aldrig än ett krötter lulldött bort i solfalls glans. Jag ser dem där de böjde gick i sina framtidsdrömmer och bröt sig fram i svett och svält igenom sten och snår. Till sist är lita byggt stak fram tur mörke villmarks gömmer tur sveje eld, tur rök och sot är byggt som nu är vår. För hjältera när röst och rafta sola då fjäller klunken går i dur i Nunnerberga stup och nya släkter sträver där på tägera och jula som en gång låg i husstörd sjön i svarta skogers djup. Jag drar så träget i kväll, lite söt i kväll.
plats kring mitt gråa och lutande hus. Gamla minnen, de strida i ändlösa tåg, och i frostvita förskrugor dör. Och jag viskar mitt syftande röst, min singin, här sitter jag redo som förr. I kväll är jag åter väntande vilt och en blek liten kvinna så. Som jag hörde en kär gammal röst ur dunklet långt fjärran ifrån. När jag värmer min vitt i det rosande kram och skörjor åt all gula ljus. Som minnen av åren så liten och blyg och ett bor i min mor. Ja, jag har haft mycket fint samarbete med Björn och Anders och Christer genom åren. Och man märker att tiden går om man tänker på att vi har ju inlett samarbetet i ett tidigare millennium. Då förstår man. Jag har jobb som skollärare i många år och är numera pensionerad. Och jag har, man kan säga att jag är en skollärare emeritus med viss abstinens. Och det kom till att bli lite skollärardikter, kallar jag en liten diktcykel som jag ska presentera. Dagligt tal med basen 3. Så är vår tids ABC. Som när en pensionsidé får bli kallad ATP. Och vår lilla MP3 laddas via USB. Ska vår avkomma bli bra avgörs av vårt DNA. Finner hem till rätt adress gör vi med vår GPS. Vi är framme 1-3 med vår snabba BMW. Och som äldre kan jag tro går vi med i PRO. Sitter kanske på någon träff och cirklar runt i ABF. Spar vi egen energi ökar snabbt vårt BMI. Ökar på vår egen stress, gör vi bra med SMS. Stannar sen vårt EKG, är det inget mer med det. Ja, man kan tycka ibland att dialekten är lite märkvärdig, men högsvenskan, rikssvenskan är allt väldigt speciell också, som ni märkt i den här dikten. Och att svenska språket är tänjbart till 1000, det framstår som helt uppenbart. När jag frågade, säg, är det möjligt idag? Fick jag svaret, ja visst, det är klart. En dikt i konjunktiv. Ack vore du här, ack bleve du min, ack funnes du här i mitt liv. Du härliga kvinna, jag vet att du finns. Om så bara i konjunktiv. Dikt i imperfekt. Allt bättre jag förstår hur åren går och går, för de flesta i min släkt nämns nu mer i imperfekt. Dikt i singularis. En del har egon så stora så, de nästan kunde ha räckt till 2. Så kan jag tänka. Ensam, beklämd, en singularis obestämd. Interjektioner. När i svallning de sätts, alla dina hormoner och ditt språk som tills nu varit mest änglatoner förlorar nyanserna och proportioner och blir invektiv mest, just det, interjektioner. Det är då du ber mig resa till varmare zoner. Ja, det är en ordklass kvar där vi ska ta och avverka. Sen är det slut på dagens grammatiklektion. Pronomen ska det handla.
Pronomina är bra att ha, små ord som sköter om, så att man slipper rabbla namn. Man säger bara dem. Jag prisar ord som ni och vi och gillar sig och mig. Och utan tvekan kan jag säga att jag älskar dig. Ja, tack ska ni ha.